Förut, det var hända så där att jag, när jag gick till centralen så jag träffade nästan 100 stycken afghaner eller någonting. Men idag hela är försvinn. Vi är rädda. Vi kan inte komma uppe. Det är också en fängelse till mig att jag ska sitta nästan hela dagen hemma i ett rum. Bara jag ska till köket och till bädd. Så jag kan inte åka ute att jag ska ta en promenad eller jag ska gå ute. Eller... Därför att vi är rädda. Att någon blir komma och stoppa oss och sätta jämn ditt ID. Och det händer börjar i Sverige. Jag ska inte lämna plan. Jag är här. Jag ska, om de ska spela med mig, kanske jag ska också spela. Jag har inte tänkt att okej, okay, jag kommer till Sverige och jag ska göra någonting till Afghanistan. Men jag lämnar Afghanistan. Jag orkar inte till Afghanistan. Så nu jag kommer hit till Sverige, känns att Sverige är mitt land. Jag har känns 6 år sådär. Vad man säger, 6 år jag är här. Och 6 år, vad de gjort mot mig. Som jag vet, 1 år de gav mig ett tillfälle till Afghanistan. Men jag gick direkt till skolan, att jag lärt mig lite svenska. Så inga någon möjlighet att de gav mig någonting. Inga ting. Vad skulle du vilja att de gjorde? Låt vara oss i frihet. Vi vill leva. Bara så? Vi är trött. Vi är mycket trött. Därför att vi har inte satt någon glad dag. Och därför vi behöver. Så känns så där att vi vill frihet. Nej. De gav ingenting. De lämnade alla ärenden till domstolen och länsrätterna och så. Eftersom vi vet ingenting. Sen vi är rädda. Vi är alla som möjligt som rädda oss. Vi är alla försvinn. Sen vi har tänkt att vi kan inte visa. Därför att om de ska ta oss och skissa tillbaka till kriget till Afghanistan. Så nu lever du mer eller mindre gömd? Mm. Hur bor du någonstans då? Alltså inga detaljer sådär, men... Så nu... Jag bor på en ställe, okej, okay, det är en trevlig människa, men som jag ska säga själv att berätta hur jag bor. Så inga människa bor där. Jag bor nästan på en källare. För att jag har inte någon situation att jag ska skapa någonting bra jobb eller någonting. För att jag har inte arbetsutan heller. Att jag ska kämpa på mitt liv, att jag kommer på ett bra sätt. Det är därför möjligheterna tar fram med allt. Om jag ska åka till Afghanistan och grejna att jag har inte någonting släkt kvar där. Eller min familj. Jag har hänt med dem? Jag förlorar mitt hela familj. Så mina pappa, min mamma, min kusin, en bror, de är dog alla där. Och därför jag håller på att kämpa att nu jag vill inte Afghanistan, att jag ska stanna kvar i Afghanistan. Täcker inte om Afghanistan om jag får stanna i Afghanistan. Sen jag tänkte att jag måste dra härifrån. Och det jag gjorde. Och idag som du ser, kom till Sverige, det var långt bort. Det var en stor skillnad mellan Afghanistan och Sverige. Men här är mitt plan att jag får stanna, jättegärna att jag får stanna här i Sverige. Men om det fungerar inte, vad ska jag göra? Jag vet inte om min framtid, att vad har hänt kommer med mig. Det jag vet inte. Hur känns det att inte kunna planera någonting? Skit. Det är jättedåligt. Man lever på det här sättet att okej, okay, imorgon jag ska, till exempel imorgon jag ska vakna och jag ska gå till jobb. 8 timmar jag ska jobba och sen komma tillbaka. Det är ett plan, ett liv. Eller jag ska plugga imorgon eller jag ska åka till någon kompis, träffa någon. Det är ett plan till liv. Men jag kunde inte. Jag kunde inte plana bara till 1 minut. Nej, det är några månader som jag hittar på olika ställen. Så att, vad man säger, vi ljuger till någon att okej, okay, jag har arbetsstånd och jag jobbar. Men från många kompisar som jag tar pengarna. Som kanske jag är skäms. De säger ingenting till mig att okej, okay, ditt situation är dålig. Men i alla fall jag är skäms. Och jag vill gärna att jag ska jobba och att jag ska betala tillbaka till dem. Men idag är grejen så att jag har ingenting heller. Jag bara säger till honom att låt vara oss. Att vi vill i frihet.
och försöka att göra det mot afghaner på ett bra sätt. Och göra det mot afghaner. Därför att när vi ser alla ungar i afghaner här, så vi pallar inte mot någonting arg, litsam eller någonting. Därför att på hela livet, vi är inte människor. Vi är också människor. Vi har också en chans. Vi tycker att vi lever på ett bra sätt. Att vi håller på kämpat, att vi kommer på ett bra sätt. Men jag vill säga till honom att låt vara och sätta i frihet. Vi vill leva här. Vi skulle inte åka tillbaka till Afghanistan. Det är klart.